Fortsätter vi lektionen om hyresrätt av lokal och vi håller till i 12 kapitlet jordabalk, det vill säga hyreslagen. Vi ska prata om uppsägning av hyresavtalet och vi har pratat om två typer av avtal tidigare. Ett som är tidsobestämt och det kallar vi för ett tillsvidareavtal och ett som är tidsbestämt. Avtal på obestämd tid då först, det här tillsvidareavtalet. Ja, det måste sägas upp för att upphöra att gälla och det är ju lite naturligt känt det som. Det finns alltså ingen avtal eller bortre gräns och då måste vi säga upp det innan avtalet upphör att gälla. Och då finns det vissa uppsägningstider som vi måste förhålla oss till. Och om man inte avtalat om något annat så gäller då det här. En dag om hyrestiden är längst 2 veckor, 12, 4, tredje stycket första punkten. En vecka om hyrestiden är längre än 2 veckor men längst 3 månader, andra punkten. 3 månader om hyrestiden är längre än 3 månader men kortare 9 månader, fjärde punkten. Och 9 månader om hyrestiden är längre än 9 månader, femte punkten. Där kan ni läsa mer om. Jag går inte in mer i detalj kring det utan konstaterar bara att man har längre uppsägningstid ju längre hyresförhållandet har varit. Vi tar avtal på bestämd tid då finns det alltså en bortre gräns, tidsbestämd från början. Och när det datumet inträffar, ja, då är huvudregeln att avtalet också upphör. Har man dock haft det här hyresförhållandet i mer än 9 månader så måste det ändå sägas upp för att upphöra att gälla. 12.3 andra stycket. Och då finns det lite konsekvenser som kan följa på att man inte säger upp ett tidsbestämt avtal som ska sägas upp. Alltså verkan av utebliven uppsägning. Om hyresförhållandet fortsätter som tidigare under minst en månad efter avtalad hyrestid och hyresvärden inte krävt att hyresgästen flyttar, alltså tar sin verksamhet och hyr en annan lokal, så anses avtalet förlängt på obestämd tid. 12.3, tredje stycket, tredje punkten. Det här är ju ofta bra för hyresgästen. Det vill säga, om det är så att hyresvärden inte uppmanar mig att flytta, alltså säger upp avtalet och uppmanar mig att flytta, och jag har kvar lokalen, fortsätter min verksamhet där i mer än en månad, ja, då kan man nästan säga, här, vi skulle kunna koppla in ett annat begrepp som heter avtal genom konkludent handlande. Hyresvärden måste ju veta att jag fortfarande bedriver verksamhet där. Det är ju lite konstigt annars. Hyresvärden måste ju också veta att avtalet inte är uppsagt. Om båda parterna fortsätter som om man fortfarande hade ett avtal, ja, då kan man säga att det förlängs på obestämd tid. Det går alltså att jämföra med när vi träffar avtal genom konkludent handlande. Huvudregeln är att vi träffar avtal genom, och det här är ju lite repetition från avtalsrätten, men vi träffar avtal genom anbud och accept och att de stämmer överens med varandra. Ibland så kan vi dock ingå avtal genom att vi inte har någon riktigt tydlig anbud och accept, men vi agerar på ett sätt som borde vara uppenbart för motparten att vi har ett avtalsförhållande. Det är avtal genom konkludent handlande. Vi skulle kunna alltså dra en likhet hit. Typ, jag vet inte om det håller riktigt, men ja, om det för alla parter liksom är att uppfatta som att man fortfarande har ett hyresförhållande när det då har gått mer än en månad efter att man egentligen borde ha sagt upp avtalet här i det tidsbestämda avtalet, ja, då anses det förlängt på obestämd tid, alltså har blivit ett tillsvidareavtal. Jag ska nämna ett annat begrepp också som heter indirekt besittningsskydd. I lektionen som tillhör privatjuridik där vi pratar om bostadslägenheter pratar jag mycket om besittningsskydd som är ett starkt skydd för hyresgästen. Det betyder när det gäller bostadslägenheter att jag som hyresgäst inte, även om jag har även om hyresvärden säger upp mitt avtal så har jag rätt att bo kvar. Det är lite märkligt. Hyresvärden kan alltså inte hur som helst säga upp avtalet. Och det finns ingen direkt motsvarighet till det gällande lokal. Därför så pratar vi om ett indirekt eller ett ekonomiskt besittningsskydd. För här handlar det inte om att man har rätt att ha kvar sin lokal om hyresvärden säger upp den. Utan säger hyresvärden upp den så ja, då måste man lämna efter en viss uppsägningstid som vi har pratat om tidigare här. Däremot så kan
Om det är så att hyresvärden inte har befogad anledning att säga upp avtalet. Man har inte begått några felaktigheter som hyresgäst eller ja, det finns helt enkelt inte egentligen skäl till att säga upp. Hyresvärden kanske bara helt enkelt vill att någon annan ska hyra. Då kan man bli skyldig att betala ersättning till hyresgästen. Och det här kan vara, tror jag, upp till ett års hyra eller någonting sånt. Jag ska låta det vara lite osäkert. Men det är alltså inte så att man kan tvinga hyresvärden att få ha kvar sin lokal. Men man kan tvinga hyresvärden att betala någon form av ersättning om man inte får ha kvar den. Det är det som är det indirekta besittningsskyddet eller ekonomiska besittningsskyddet. Det var detta om uppsägning av hyresavtal.